Jag har några skitroliga saker att visa för er. För inte jättelänge sedan faktiskt, det har gått snabbt att få det. Så köpte jag lite grejer på Shein. Jag kände att jag behövde lite olika accessoarer för att piffa upp de tråkiga kläderna jag har. Alltså jag är så taggad, jag har varit inne varenda dag i appen och bara spårat vad i paketet. Gått in och kollat, vad har jag beställt? Så att jag inte skulle glömma det. Men nu är det här. Och jag tänkte att varför inte visa det för er. Vi kör igång. Vi dyker in i den här påsen. Scrunchies köpte jag. Jag vill ha någonting som kan göra mitt hår kanske lite snyggare när jag har det uppsatt. Alltså jag tycker inte om att ha håret uppsatt. Jag tycker inte det passar mig överhuvudtaget. Jag har alltid håret uppsatt, men det är för att jag tycker det är jobbigt att ha håret i ansiktet. Så när jag har liksom så här en typ, vad heter det, boll typ på huvudet, så tänkte jag att om jag kanske tar en sån här och sätter runt, så kanske det ser lite trevligare ut. Dessa är jag jättetaggade på. En förpackning med två klämmor. Och de här är väldigt stora som ni ser, alltså de är nästan lika stora som mitt ansikte. Jag har väldigt mycket hår, jag har tjockt hår. Jag har aldrig någonsin kunnat liksom sätta upp typ hela mitt hår med en klämma. Det har ju blivit modernt med sådana här klämmor igen. Men det var modernt när jag var liten. Men de här är ju väldigt stora, så jag tänker att det borde gå. Och matta, lite unikt tycker jag. Och två färger som jag tycker om. Jag köpte press-on naglar. De här såg faktiskt väldigt fina ut. Och jag kollade på foton som andra hade lagt upp i recensionerna. Och då såg det faktiskt riktigt bra ut. Jag kan ju liksom inte ha fixade naglar. Eller jag hade kunnat ha fixade naglar om de var korta. Men orka. Men jag kan liksom inte ha några naglar och sånt här, för det funkar inte med mitt jobb. Jag hade typ så här fastnat med dem överallt och det hade bara gjort jätteont och de hade varit i vägen, alltså det funkar inte. Men någon gång ibland så vill jag också ha snygga och fina naglar, så då tänkte jag att det här kan vara ett bra alternativ. Här har vi ett par solglasögon. Solglasögon är sådana här saker som jag typ aldrig köper, för att jag tycker inte jag passar i solglasögon. Jag har ett par solglasögon som liksom är med styrka som gör att jag kan se. Nu kommer jag på att jag inte har satt in mina linser än. När jag sa det, ja. Men det är ju de solglasögon som jag använder mest. Typ så här om jag skulle köra bil eller så. Men annars är det inte solglasögon någonting jag köper. För att jag tycker inte jag passar i det. När jag väl köper solglasögon så köper jag några som är jävligt billiga. För att jag vet att jag kanske inte kommer använda dem kanske. Men jag hittade ett par som jag tycker är snygga. Men jag har ingen aning om jag kommer passa i dem. Alltså jag har typ haft sådana här solglasögon när jag var liten. Fast med sommarrosa. Så. Det hade kanske ändå gått att ha ute bland folk. Utan att se rent förjävligt ut. Alltså de var ganska bekväma, för typ den här näsgrejen är ändå gjord för att typ, alltså, så att inte själva glaset liksom är tryckt mot ansiktet. Jag hatar det när man inte så här kan känna typ solglasögonen eller glasögonen liksom mot kinderna och sånt här. För om man har smink så kommer det försvinna. Men dessa typ så här puttar ut dem lite, så ja, nice. Jag köpte en förpackning med såna här man kan kamma ögonbrynen och ögonfransarna med. Jag köpte såna här klämmor. Jag trodde faktiskt att de här skulle vara mindre. Att det skulle vara såna här miniklämmor. Så de var större än vad jag trodde. Det är därför man ska kolla på måttet på allting man köper online. För att man får ju så här en bild i huvudet när man ser en bild på någonting. Typ på hur stort man tror att det ska vara. Och så är det inte alls så. Men ja, två olika. De här är typ lite mer fyrkantiga. De här är lite mer runda. Färger som jag tycker om. Brunt och svart. Guld. Jag köpte en förpackning med örhängen. Jag har länge velat ha örhängen som liksom är runda och så hänger där någonting från dem. Jag hittade ett sånt här pack med hur många som helst i guld, för guld vill jag ha. Och jag tyckte de här var jättefina. Och de ser faktiskt jättefina ut även i verkligheten. Jag köpte även ett pack med lite olika halsband. Även dessa guld. Jag
har inte så mycket alltså guldaccessoarer för att jag använder väldigt mycket silver för. Men jag föredrar guld nu för tiden. Och det här är bara såna här små halsband typ. Och det kan man ha nästan till allting. Typ till sån här tröja att den hänger ut lite. Jättefint. Ser ut som man typ har stylat någonting verkligen jättemycket. Men man har bara hängt ett halsband där. Jag köpte faktiskt en väska. Så här ser den ut. Beige, typ krokodil, skinn. Det är inte äkta skinn då. Utan är syntetiskt. Men det ska jag väl efterlikna det. Den här tänkte jag vara skitbra att ha i vår och i sommar. Om man typ ska ut och dricka vin någonstans. Enkel och liksom hålla i. Den är inte vägen. Man kan inte lägga ner 7000 grejer där. Så den lär ju inte bli tung. Man kan ha den stående på bordet liksom. Jag är jättenöjd med den här väskan. Jag tror den fanns typ i mörkbrunt också. Det hade varit jävligt snyggt. Men jag tänkte att eftersom vi går mot vår och sommar. Och jag tycker om lite ljusare färger. Så tänkte jag att den här blir nog jättebra. Vi har en hatt. Jag kände typ att jag behövde bli lite cool. Och en hatt är ganska coolt. Åh gud vad den var liten. Den här kan inte jag ha alltså. Aj. Och jag menar så jag läste, kan man typ vika upp den? Nej det blir inte bra. Jag läste ju så här recensionerna och folk bara, ja men den är jättestor i storlek. Jag bara okej, okay, då tar jag väl den men alltså. Nej. Kul att man köpt 2 T-hattar. Förhoppningsvis är de här större. Den här hatten ser ut som Siri. Den här känns lite mer alltså typ stabil. Okej, den här var större. Den här var ju mycket bättre. För denna, alltså denna var ju mer alltså en hatt. Man kanske inte ska ha den. Så ska man, nej. Så kanske. Denna, alltså sitter ju bättre på huvudet. Jag får, alltså den här toppen nuddar min huvudtopp. Det gjorde inte den andra. Och typ, alltså de här är inte lika flimsiga. Den här är ju mer lite så här. Den här är inte hår. Det här var ju kanske. Så jag vet. Kanske lite, ja. Denna var nog bättre. Det kan vara håret också. Håret är ganska stort och typ så här sticker ut mycket. Det kanske är snyggare om håret är rakt. Här var faktiskt ett litet paket till här i. Jag köpte ett sånt här litet pack med lite olika armband. Också guld så att det matchar resterande av smyckena som jag köpte. Det var faktiskt allt som jag köpte på Shein. En liten mini-haul fick ni. Nu direkt i videon. Men alltså jag har varit så taggad. Bara jag måste öppna här paketet och titta på allting. För att jag är så taggad på alla grejerna. Nu är det några timmar senare. Sebbes pappa och hans fru var här och åt brunch typ. Nu ska vi titta på bilar. Är detta begagnade bilar? Nej jag åker begagnade fordon. Ja. Vi sorterar efter prisfallande. Den gula där. Vad säger du så? Okej. Fan. Nej, oj. Prisstigande ska jag. Ja. Ja, vad fan är den billigaste bilen då? Kan du kolla på blocket för ibland ligger... Ja, de ligger upp där med. Ja. Och du söker efter bil. Skåne. Tänker vi fan inte köra över hela jävla riket för att köpa en bil. Nu ska vi faktiskt ta oss till Ikea. För återigen de här jävla glasburkarna som jag ska ha. Nu är det några i lager. Vi ska åka dit och köpa det. Kan vi köpa någonting mer om han lite växter. Nu är vi färdiga här på Ikea. Vi hittade en liten sån här pann. Som jag vill ha. Liten. Liten och liten. Men vilken pann är det då? Ja. Köp en död pann.
De tror ju att jag typ så här har kommit hem med en stor jävla sallad till dem. Det tuggas och det tuggas och det tuggas. Och där har vi anledningen till varför det är så svårt för mig att köpa växter. För majoriteten av typ så här snygga växter som jag skulle vilja ha är jättegiftiga för katter. Och de tuggar ju på alla växter. De tuggar ju på allt egentligen. Så växterna måste verkligen vara kattsäkra så att det inte är farligt för dem att få det i sig. Selma. Kan ni missa när jag ska placera växten där i? Får ni den på plats? Typ. Får klippa bort kanten, får vi göra. Det tror jag nog inte Sebastian blev så glad av mesarna. Den var lite stor. Upsi. Jag satte den här. Så då får det vara som en liten djungel här. Jag trodde faktiskt att den var mindre. Den får stå bredvid TV:n så länge så får vi se om vi hittar någon annan plats till den. Jag handlar lite mer grejer på IKEA också som jag tänkte visa er. Som jag sagt 1000 gånger innan så ska vi fixa i köket och det ska vi göra nästa helg. Vi ska ju sätta in hyllplan i vår ena garderob så att det ska bli skafferi. Och då ska vi ju också så här hälla över typ alla torrvaror vi har och så här och hälla i burkar och ha allt sånt i det skafferiet. Såna här lådor köpte jag. 4 såna här små. De här tänker jag att jag ska ha några i kylskåpet också. Ja, kaos. Men just nu så har vi så här frukt i våra små skålar som står så här. Jag skulle vilja ha lite mer ordning här inne. Och sen de stora i skafferiet då. Sen har vi en jävla massa grejer här. Det ser typ ut som vi precis har flyttat hemifrån. Men en potatispress, för då har vi ingen. En sån här som man kan använda när man friterar saker. Sen köpte vi 2 stekspadar. Vi har bara en stekspade och den har smält. Sen en sån här ugnsfast form. För att vi saknar alltid plåtar till när vi ska baka som är rätt mått. Sen här har vi massa såna här 2 liters. Det är de här jag har väntat på att de skulle komma in i lager. En sån här man lägger kryddor på. Flera såna här stora. Och sen köpte jag 4 stycken 1 liters. Jag tänkte att vi ska börja lite smått med att organisera köket. För det är ändå ganska mycket som ska göras. Jag känner att jag kommer inte hinna göra allt nästa helg. Så vi börjar. Här är det lite kaos just nu. Här har vi vår lilla kryddlåda. Och vi har såna här sedan innan. Men De 2 som vi har räcker inte till. Sen har vi lite sånt här som behövs läggas i ordning och så här. Jag har ju köpt glasflaskor. Och tanken med dem är ju att de här fula oljeförpackningarna ska bort. Och att oljan ska förvaras i glasflaskor istället. Fika. Och det blev ju alldeles för mycket. Det var precis det här som inte skulle hända. Här i vårt skafferi har vi ju lite svårt att få plats med alla grejer. Så typ pastan och det ska jag hälla i de här stora 2-litersburkarna.
Nu har jag fixat nästan alla som jag har köpt. Det blir några stycken. Jag har även insett att jag behöver köpa lite fler bokar. Jag har kollat på IKEA och jag tänker att jag ska köpa någon bok. De ser inte ut så här med samma omförslutning. Utan det är typ som en stor kakbok som är på 3,3 liter. Jag tror jag ska köpa typ 4 sådana som jag kan ha mjöl och typ havregryn i. Exakt allt ska inte vara i bokar. För vissa grejer är liksom så här saker som typ bakgrejerna tänker jag att jag istället sätter alla förpackningarna i en sån stor låda så att alla bakgrejer verkligen är samlade på ett och samma ställe. Jag känner att det är bättre sorterat än att det är 1000 bokar överallt. Men sådana här saker som typ pasta och så här tycker jag att det är lättare om de är i bokar. Det går heller inte att ha alldeles för många bokar heller för bokar tar upp större plats än en förpackning. Men det är lättare att hitta bland allting när det är bokar. Om man kan se vad det är. Om man har en lapp på där det står. Alltså här är så mycket på detta bordet. Och vi håller på att göra middag där. Men jag tog de här små. Så den ena la jag potatis i. Och ska få stå här inne så länge. Och så har vi en med lök. Det var världens bästa känsla här inne. Vi fick flytta palmen dit där. För att de klättrade på tvn. Vi har sett Melodifestivalen. Mitt hatprogram. Lägenheten är kaos. Men ja, vi får ha maten stående på köksbordet i vecka. Det får väl funka. Det blir ännu mer kaos imorgon för imorgon ska jag göra matlådor. Nu har jag kattsäkrat den här. Jag satt 3 köttglas med etika i. Sen så tog jag hoppas inte växten typ dör. Men jag tog, och så har jag lagt etika på alla bladen. Jag organiserade faktiskt alla lådor som vi har. Alltså där vi typ har knivar och gafflar och verktyg och sådana här. Alltså verktyg. Ja, ni fattar. Sådana här grejer. Utan att filma. Och så dammsög jag alla lådor och torkade invändigt och så här. Så att det är lite fräschare. Jag tänkte alla smyckena nu som jag köpt tänkte jag lägga in i mitt smyckeskrin så att det är sorterat och fint och ligger där det ska så att det inte går sönder och så här. Jag ska ta lite bilder på några av de här grejerna imorgon. Ett par av hörhängena. Och så ska jag ta en bild på typ ett halsband också tror jag. Till Instagram. Jag är lite så här, mitt mål det här året är att bli lite mer aktiv på Instagram. Och lägga upp lite material där också. Vi får se hur det blir med det. Jag, som jag alltid säger, jag har inte särskilt mycket tid. Men jag ska försöka. Nu känns det som att jag så här har berättat för er mina nya arbetstider typ 13 gånger. Men de har ändrat sig ytterligare. Senast jag pratade med er så tror jag att jag sa att jag skulle jobba 2 skift. Men det ska jag inte längre utan jag kommer jobba ständig natt. Så ja, jag är positivt inställd till det faktiskt. Det blir ju bara 4 arbetspass för mig i veckan. Det känns ganska skönt. Jag tycker om att ha lång ledighet. Jag har ju länge velat ha ett jobb där jag jobbar. Regelbundna tider, att det alltid är samma. Och jag har också varit ute efter ett jobb där jag inte jobbar typ 5 dagar i veckan utan mindre men kanske jobbar längre dagar typ. Så nu har jag fått lite av båda som jag har velat ha egentligen. Jag tror faktiskt att det kommer bli jättebra för jag är en människa som inte mår jättebra av att jobba liksom skift och oregelbundna tider. Som nu när jag jobbar 3 skift. Det har faktiskt varit jättejobbigt för mig. Och jag mår inte jättebra av det. Jag behöver liksom rutiner i livet. Jag behöver göra samma sak. I samma tidpunkt varje dag. För att
jag ska fortsätta göra det och för att det ska vara hållbart för mig. För om jag, alltså så som det har varit nu så har jag liksom, min kropp har liksom varit överallt och ingenstans och den har inte vetat när den ska sova. För förra veckan så var jag vaken 4 på natten. Men helt plötsligt denna veckan ska jag sova 4 på natten. Alltså det är så här, jag hinner inte med och jag klarar inte av att planera min vardag till att den ändras varenda vecka. Det är jättejobbigt för mig. Jag hade exakt samma problem på alla andra jobb som jag har haft. För att jag har alltid haft oregelbundna tider. Jag hade typ samma problem när jag jobbade 2 skift också. Så jag har ju verkligen varit ute efter ett jobb där jag har kunnat jobba samma tid och alltid. Och det kommer jag kunna göra nu. Jag har gjort upp ett litet schema på mig själv. Jag ska gå upp 3 och då ska jag gå upp. Jag ska äta frukost. Efter det ska jag gå ut och ta en liten promenad för lite frisk luft. Sen efter det så kan jag göra lite vad jag vill. Men vad var det jag sa? Vad har jag skrivit? 18? Kan det stämma? Nu minns jag inte det helt. Jag har skrivit upp det i min kalender. Så ska jag äta lunch. Och sen vad var det? Typ 21:30 eller 22 eller något sånt här. Så äter jag middag. Så jag har liksom mina 3 mål utsatt för dagen som jag måste äta. Och en promenad som jag ska gå på. Absolut liksom inte så att jag ska ut och gå flera timmar och flera mil. Utan bara gå ut och ta en promenad och bara få frisk luft för den dagen. Så är det gjort. Och sen att jag har mina 3 mål utsatt som jag ska äta när jag är hemma. För alltså jag kan säga att nu under den här tiden har jag jobbat här, så jag har inte ätit alls bra. Utan det är flera gånger jag typ har skitit i att äta och jag vet inte riktigt när jag är hungrig. Jag är typ aldrig hungrig. Jag mår mycket illa och typ skiter i att äta för att jag mår illa. För att jag äter aldrig samtidigt. Alltså det blir jättejobbigt. Så jag tycker faktiskt att det ska bli jätteskönt att jag kommer kunna ha rutiner. Och jag kommer kunna ta tag i mitt liv och kunna ha liksom så här fasta tider när jag gör saker, för att jag behöver verkligen det. För om jag inte har det så spårar det ur totalt och jag klarar inte av att göra någonting typ. Och det är liksom så, vi alla är olika. Alltså vissa älskar ju typ jobba skift och tycker det är jättehärligt och skönt och vill jättegärna göra det. Men jag blir helt konstig i huvudet. Så jag är faktiskt väldigt nöjd med det. Och extra ledighet. Jag kommer vara ledig typ halva fredagen. Lördag, söndag. Och sen halva måndagen. Så det blir mycket mer ledighet än vad jag har haft innan egentligen. Och det kommer alltid vara så. Så det känns väldigt skönt faktiskt nu. Och jag har faktiskt tänkt att jag, att ni ska få hänga med mig i veckan också. Så att jag istället för, jag brukar ju alltid vlogga på helgen. Men istället för att vlogga på helgen så tänkte jag att jag ska vlogga måndag till fredag. Så ni får hänga med i mitt vardagliga liv också. Så får ni se lite vad jag gör om dagarna och ja, lite så vardagsgrejer. Jag gjorde ju typ mycket så här veckovloggar förr när jag gick i skolan. Att jag vloggade typ en hel vecka och så klippte jag ihop det. Det är lite svårt nu när man jobbar, för att som sagt nu när jag liksom så här inte har någon rutin i livet så gör jag inget annat än att sova och gå till jobbet. Och det är inte så jättekul att titta på det. Kolla här, så söt lite mise nu när hon busar färdigt. Alltså vet ni vad jag kommer att tänka på med den här hatten? Det ser ut som att jag är en sån här vakt som står utanför kungahuset. Ska vakta kungen som har en sån här stor jävla björnfitta på huvudet. Åh, det är typ den här hatten. Alltså gud. Jävla skithatt. Nej, jag missar alltid dem. Jag fattar inte varför jag inte kan svänga. Men du kan väl svänga? Nej, knappt. Vad händer när du svänger? Jag svänger inte. Nej, jag kör in en banan så kommer jag på fucking 4:e plats. Nej, 5:e! 7:e! Alltså, vad fan? Nej! Varenda gång! Bajs. Ja. Du är bajsbrytbredd. Ja.
är jag äntligen klar med vloggen som jag har suttit med. Jag har skjutit upp den jättelänge för att... Jag vet inte, det är jättetråkigt att sitta och redigera material som har så här spelat in under en jättelång period. Jag tycker inte alls det är kul. Så jag skjuter på det jättelänge och den ska upp idag. Så jag var ju tvungen att få det gjort innan ikväll. För det tar också typ så här 5 timmar för YouTube att bearbeta en video. Det får bli en liten sån här feta ostpasta. Så vi hade en feta ost som snart går ut. Och vi kommer inte äta tomaterna annars. Jag har faktiskt gjort en burk med chia pudding med chokladsmak också. Jag ska visa mitt recept på den här. Men det kommer ni få se på min Instagram. Så följ mig där, det kommer komma. Sluta skratta av mig Sebastian. Jag försöker göra bra reklam på min tråkiga Instagram. Receptet kommer komma upp där i alla fall. Jättegott. Ja, det var gott. Förutom att det smakar som snor i halsen. Men det är konsistensen, du tänker, det smakar ju inte snö. Nej, konsistensen är speciell. Ja, du får speciell. Det om du inte vill. Jag tittar på receptet. Fan, vi äter snö. Jag... Nej, kolla så lång! Oj, vilken fin misse. Ja! Vad är det? Hej. Förlåt. Sista maten är inne nu, Sebes enchiladas. Ja! Annars så är allt färdigt. Jag ska flytta lite grejer. Jag ska flytta lite av smycken jag har köpt. Jag måste släppa ut en mis. Oh shit. Får vi se om det passar in i flödet. Alltså jag hatar Instagram flödet för det är aldrig någonting som passar in och jag blir aldrig nöjd och det är det enda jag tänker på varenda dag, att mitt flöde är fult. Vi ska ta och göra middag nu. Det blir våfflor. Ett paket vi behöver ta slut på och även lite grädde kvar som också behövs ätas upp. Det känns skönt att så här för jag har sett ut sådana här små slattar som bara ligger och inte blir någonting till annars. Jag är jätteseg och trött. Klockan är 9. Sebbe sitter och spelar. Jag frågade honom om han ville göra någonting när han var klar. Så det skulle vi kanske göra, men jag vet inte. Jag vet inte om vad. Alltså jag är jättetråkigt, jag vill ha någonting att göra. Varför tittar du så konstigt på mig, Sema? Ser ut som jag dödat henne. Nej, men jag vill ha någonting att göra med. Alltså, jag kan inte komma på någonting roligt. Det enda jag kan komma på är typ så här sortera i köket, men jag orkar inte det nu. Gud! Vad vill du ha för lite shake? Jag vet inte, vad finns det? Där är hallonlakris. Det låter rätt gott. Vad finns det mer? Triple chocolate brownie. Vi tog en... Oj, du har inte lagt i den. En hallonlakris, ny smak. Och en choklad. Det var gott. Mm. Det är så jävla gott med lakrits till vaniljglass. Mm. Vi avslutar med en ren bil. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte bort att prenumerera. Så ses vi i nästa vlogg. Följ mig på Instagram. Hej då.